Beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways og i samstarve vi følger ungdomsra og fråskaparsetter følger. Velkommen til 17. timen her til Beinleies og Rost 2. Henda 17. timen her var vi først og fremst håndballsfinalen av Øskrone. Vi tås vi en fra Nessan og en fra Kindle, som skulle leke til finalene. Etter det har vi Klomma, så har vi den samråd vi trygt, og et enda som områd er oppe i vikskiftet. Og vi har et rettelig stort vokspop vi i det. Vi skal lese minne av SMS-kappen som vi har. Til spørningen skal cannabis legaliseres til førgen, og tid svære vi har sendt SMS inn av 5.95. Og hva er det vinningen være med? Vinningen var 2 engangmester til Disney med Førjør Tyskland 20. september og torsvedle. 5.95 var nummer 1. Vi kører lukket en sang fra Arnvid få gestur inn i studio, og tar vi det børsta vi Lundarmål. Yes, Chamarier här vi är Marion Falkvart Damberg som du var inte komma i studio, men jag har en i rören. God dag, Marion. Hej. Hej. Du är kvinnlig någon känner nästan om. Ja. Hur firar du till kom till finalen som var nästa vecka? Vi tränar nog så hårt. Vi har nog så mycket gång nu i sista, där sista veckan och vi håller om form och så håller om gång.
Man tränar inte mer än vanligt. Nej, det är väl inte. Alltså, man tränar det samma. Kanske man gör inte mer på skjul än man plejer att göra. Men det är den formen man har gått som man plejer att göra. Ja. Och hur ser vi kostar och så skulle det äta något bestämt eller sådana än vanligt? Nej, alltså. Man huxar ganska mer om det själv än Benjamin bröt att säga. Men jag har inte det på något sätt. Det är det goda gamla. Okej, och helt då att det här är en rättvis final, alltså nästan och kintel. Är det bästa linjen som är i kappinchen eller? Det är helt säkert. Vi har livet topp från alla tøyna. Och kintel har vi ett gott liv i år. Det har kämpat väl. Och det är alltså väldigt starkare än katinlinjen av det. Så det är aldrig helt säkert att kintel får kämpa komma till finalen mot oss. Så det är ju spännande. Hur ser det att det har spalt emot kintel och Jörgen Arre? Hur ser utsluten det då? Ja, vi har ju vunnit störst kvar för mot den nästan. Så vi har spalt nog snäcka dyst mot den. Så jag vet inte, kanske det är antingen vi har störst eller vi har tatt. Så vet inte. Okej, så vantar man till finalen är det att andra variant eller att de vinner störst? Nej, jag vet inte. Det är dock med en jävn dyst. Det är tryggt inte att träna näck nu. Det har Augusti haft tydligt att träna näck. Så en jävn dyst har Augusti gjort att stått lite. Så man vet aldrig. All right, så måste man säga ja då som att inte levererar sin där Maria 18 för Jörgen Arre. Ja. Så att jag har Torja i sin kammarstudio. Jag hade först be han alltså som kan försvara sina saker. Jag vet inte om du vill vara Arre någon eller om du vill släppa Arren. Nej, jag kan göra. Ja? God dag, Tori. Du har reist ner. Du har som om på 4 kintel. Ja, hej. Hej. Nu säger Marion att det där är synd att han försöker ha det där tappt störst mot dem koreografer. Vad du säger det? Det passar äsna. Det ska eller kan ni slikva mig fra. Sluten likvisha. Vi har varit helter och heltier då det spalt mot dem. Vi har spalt upp mot våra bästa eller spalt upp till våra bästa och men det är så fint att Ursleden ganska kärver så god till att så kommer vi bara i finalen. Så väntar när går så om det då tapp störst koreografer. Ja, alltså Sean det där alltså nästan över längt främst i år och över faxorenar och det är riktigt spel mot det alltså det kan jag inte vara med fram men är inte så nervös för finalen. Går så fyra att det gick on skulle det arbeta det här är nästan ganska kämpa sin mer. Ja, alltså vi har haft, som Marion har nämnt det, vi har haft bättre tog än där du har haft dyster i nog snack med dyster i mars och april men vi har inte haft det, så vi har varit en just alternativ ting så som att vi har vinner dyster mot VF Chaltor och Stöttnarna och vi har haft teambuilding där och vi har varit vant som vanligt och runden och så ja. Vi har varit fyra och så som man är det upp mot den finalen. Och hos det var tappat nästan hade så vunnit är det och klart det kom väl mot Örnlion. Ja, det har varit helt säkert till tog vi i finalen men vi har haft en svingande kappingar men vi har klarat helt ganska natlatina och det var lycka vi efter Chalter som lurte den senaste mannen och här kappinglivet Lockenberg eller Lockenlina. Men jag halte att vi tar uppe på att ta finalplatsen. Så att jag halte vi har varit bättre och spalt bättre än vi efter Chalter. Så ja. Och hur ska det är det isne brötte koster så är det fet. Alltså nej men det vi håller ju det att fylla vi är möjligen losta och köra med men och på en finalen mamma stora så här vi svön och vi kost och vi vill ju ändå gänga bo i någon sån här ting alltså ta chimslash upp på alla. Så det är det vanliga men man ska bara störa sig. Vad väntar du till dessa finalen helt du klarar att ta nästan? Ja, alltså jag väntar en spännande final till att capping alltså show capping nu inte se nu tar färja från back till det vi har spalt till Luka Mitchen nu ska vi mötas i finalen. Och finaler har varit inte till läger och vi folk och det är ett skickve att jag väntar en spännande final tvär kanske tror jag är och ja, jag tycker vi klarar fylla vi och mycket att vinna. Men det har vi ringt tror jag att nästan är rätt så rentligt som där är det. Vad är det som är vanligt nu? Hur det är på finalen? Nog inte mer än vanligt men vändningarna är
mer seriösar och folk är mer uppsett och man märker det är väl allinon tar man till vändning att vi vet att den här var några finaler för framman och nu move vi alltså ta oss samman och utåkra bästa och göra det som vi då bäst. Och hur stämningen till Oscar edla att vad filtern till Kindle märker det negativt att ta väl lagt mer pressa till att nu mode klädning väl det kunde inte det kunde inte tävla mer hvis det skulle vinna finalen. Ja, alltså vi röjna som bäst per till att lucka för till åtta pressen tror jag att det är väl inte att säga alltså så att vi vill gärna släppa lika några god dister för och Oscar sort men vi alltså vi lustar eller vi tar också inte skillnaden kvar allt för sagt och vad filmillar ser och vad Oscar sort till att det är ju uppklart i finalen att vi ska konstruera någon Disney för framarna. Men vi det här var några true faster och Oscar eller Kindle som har fyllt och vi tror jag och Sean där vi vill gärna ge vad hem en god final. Marion Erstorren. Ja. Nu ser Tori att finaler kunde ge också vi folk så att kanske själv man tapp störst och jag kan är så kan man stadigväck bryta och ta hitlig efter finalen. Vad helt om det? Det är alltid helt säkert. Alltså där vi själva pröva en för film. Så vi ska kanske kunna göra det ena för när det finalen närskast. Det är nog inte att säga vi har ju en landskapsgardist efter en och det är mot Kindle som är ledaren. Så jag tycker att tandistren nästan har allt att säga för Berlin. Hur man briljerar över till någon annan dag. Och så tar man det härifrån. Alltså det kan vara det att man kanske kommer in i fotlarskoer men det ska man nästan göra. Så jag vet inte. Jag tycker att Disney läraren är mer att säga Gustav över i finalen. Men hon är det spännande. Vad säger du, Siri? Alltså, ta Disney har så real ut att säga läraren så tycker vi inte, som Marion säger, att han, alltså att Tadjima Visa Gustav över i finalen tror jag att för Åkon är det och Sixta är för nästan det bara inte ska spelas tror jag att det är den största och det vet inte om det är helt att det är akkurat nästan tror jag att vi skulle ju möta dem efter den nästa hösten. Så jag tycker vi helt att utnyttja att han distan lägger den för jag finner det av Gustav spela och här hinner Gustav vi spela och vad jag prövar några ting och finner det och vi skulle flytta oss i finalen. Nämligen ja, men det är bara jag alltid för att tacka för det att de kunde låta och jag får inte att de kunde gå ett nå vi lukar vi med sig. Första finalen är hösten 25 alltså hösten nästa vecka klockan 8 om kvällen. Och kanske vara bara tvärfinaler om nej åt vara trutcher. Jag får inte att de kunde gå ett nå och tusen tack för det. Så tack. Tack. Mitt i byn gånger han kvann der Mittlen husen og I gåen lær det regnar etla solen ser Alla tujena han gånger her Annor køyra bil og sutja han De fæda ikkje at han alt og kan Genga rundt og je som stora boi Det skilja ikkje at han hever tøy Han en vui a giten bui er min Og alt du sier til at jeg synd At han gonge som han gleda sal Men han gonge til han kjemer av mal Han fer omgang du sted viskun Så han gonge neiva nekva funn Ungen veit vi visse hver han Etla kvædan I byn og gjer Men ta fratte stedan størst skald Han a åren og a tankon vald Kanska skapar han a gødene kvann Mian to I bilen skunda tæra sted Han en boi a giten boi er min Og alt du sier til synd At han gonge som han gleda sa Men han hoksar til han kjemer av mal
skriver han om det och med. Ganska skriver han om självan sig. Ganska undras han att du och aldrig suggest mer alfar vi. Ganska ressar han da stor och vi. Han kunde vara han som månen ger. Och kläd om ettet och i minnes bära han. Då i hans sannläggan om löjve fann. Han en boja, giden bojar min. Och alltid säga dig att jag synd. Att han gånge som en glädje sa. Men han hoxar till han kommer av mat. Han en boja, giden bojar min. Och alltid säga dig att jag synd. Att han gånge som en glädje sa. Men han hoxar till han kommer av mat. Ja, han hoxar till han kommer av mat. Yes, hade varit bojarmen till Ona Arke som faktiskt är papetori. Hon inte så han sanjen, nog så fint. Men vi är nu kom till klummorna och vi skulle ju lägga minna att till öll välkommen till att sända klummor in om det här var ett först att skriva om. Och till sända den till Sojina av Facebook och till våra sjående dolnämnd. Halsan til førja ungdom. Ungu i dag elskar marklade. De er ut opptryen, vanvira myndolega, de vire ikkje de eldre. Og elskar at slædra. De reisa seg langur, ta en eldre kommer inn i rummet. De tala for eldre i måte, skria maten uise og hundfæra lærare sinne. Hese år skriva i ønsken annar enn sjolvor Sokrates for vel meire enn 2000 år sujane. Og hoast årene i det er akkommel, så kunne de det samme vil skriva og gjøre. Og i det har vi ho at si syndrom leikloten til ungen i samfunnet. Det samført om at evsta oppgaven til ungen er at flyta mørsk. Ung har det helt særlig fralse at vi evne at suttja langer enn okkara foreldre. Vi evne at trykva på det beste i heimen og at alt blir til. Vi evne at frugjere okkom fra øtlund tøy og i undanfæren atterlig teka for givet. Vi evne at hoksa sjålstøvut og ikkje let okkom diktere av akkamlare sivenjo. Ung letas ikkje fjøtra av autorisera av hoksjonen. Og sjålbest alt det samfellagseliten hever ristustein og stafest som heiledier. Ung er frek, næsadjør og framfysen, men mest av øtlund er ung eldtoa og avgjørt. Ung er ringa samviskanja samfellan og vi sleipa samfellet framma. Ung kommer vi hoskåden og oppskåden. Ung hoksa nytt, skapa nytt. Ung sida for å si det som det er vi liklattis noen til en fakran nudjan heim. Ein heim og dulter for de eldre atterlinnon, og i lengsjøen givi at luta fram etter, men heldur sier søver om gamla dier. Ungdommer førja. Haldi fram ved at vera en torn i eianon tja sjåls utnevnd og domaron, og i tekas er tefi at sia tikkum hva det ratt og skarft. Haldi fram at hoksa ørvise, hoksa nytt, at seta spurningar vi alt, og at strempa etter betre samfella fri ødl. Tid førja ungdommer er framtøyen. Tid skulle bytja hetta landet. Veist du av at din lærere kan bøylegge bøyligere skolebøker til tøyn og tøyne vinner? For ikke alt av fotlandprøys at du kan spære flere 100 kroner. Les meira og o.fo. O til fremme for leseromkvarve i førgen. Mest färtelfonene i Vestkomna, trygt dekkar elskeier av färtelfonene. Trygt buksar om te. Psst! Men still åkorste, så først du avslåtter kring alt landet. By lots of different men, and I say liberation, sons and daughters, the bushes
Hade väl läge Candy till Robbie Williams. Helt Livlia och Glia läge helt där, men. Jo, det allt ja. Nu får vi att Koran samlar fra som gjør det nye uttrykt vi en som heter Anja Kristina Øster. God dag, Anja. God dag. Jeg her for å vite hvordan man trykker til tingene som kanskje er mest relevant for ungdommen. Færtelefoner og færtelter og så videre, som kanskje det eneste man arbeider som unger. Ja, ikke du trykker til en færtelefon eller færtelte, så måste du tekne en innbyggsrygging. Vi har trykt kallet det en familietrygging. Og en familietrygging en trygging som trykker til private låter som du eier. Løst det seg å ha en familietrygging til man unger. Brukar man det inte mer att man är en familj? Ja, det kommer an på faktiskt. Alltså bort du hemma till föräldrarna så är du omfattare av trygging till föräldrarna. Men är du flyttar ut så ska du som huvudregel teckna där din egna familjetrygging. Det är ett undantag att du kan vara omfattare av trygging till föräldrarna själv om du bor för dig själv. Det är hvis du är under 21 år, är ogifter och bor ensammatler. Det är inte samma vi alltså i pärliv i någon eller och inte över. Så kan du vara omfattare av tryggingen till föräldrarna inte till 21 år. Men är så i 21 och annars inte ju undertera över ogifter och inte ha barn så måste du ha din egen trygging. Och är det nöjligt att ha en trygging kan man inte låta vara? Du kan gott låta vara hvis du vill. Men vill du ha ändå och äta ting och som är ha nekva sia för det så vill det klart anfalla ha en trygging. Och du kan så inte trygga att dina färtelefon eller färtelt och på någon annan mat och sen ta familjetryggingen för jag tycker alla låten där utan ju på. Du kan välja en trygging bara till dina färtelefon eller färtelt. Men ta du väl såna tryggingar ta blå där rättliga dörrar. Så faktiskt är det mest vanliga att man har en familjetrygging. Eisen tror jag att i familjetryggingen har du tryggingar som kunde vara relevanta till dig. Middel anna en arbeidstrygging som täcker hvis du kommer att göra skia och låterkören eller ära personer. Till så reglan till en synder speciell trygging som det kräver en närfrågning vid arbeidstryggingen, ja. Men och att säga att familjetryggingen kan så eisen teckna en affärstrygging. Hvis du tar du första affärast måste du ha en affärstrygging. Eisen hvis du får en omsvär vid flottjen eller annan så är det affärstrygging du eisen ska leva. Kan du inte ha en affärstrygging utan att ha familjetrygging? Jo, det kan du gott. Hvis du väljer en inte att teckna familjetrygging och första affära så tecknar du där en affärstrygging kvar affär du första steg. Vi familjetryggingen, hvis du har en familjetrygging, så har du en affärstrygging och råknar ja, som är galdande i allt året, och så märker att du inte pjøs kvar affär att säga från att du första affärast. Här är så några anmärkningar att affären ska inte vara långt än 2-4 dagar kvar affär, men det blir att kunna vara galdande för de flesta affärerna att här är om 2-4 dagar. Är det 2-4 dagar så ska man bara säga från. Det är inte problem så blir det bara för långt. Och hur vi arbetar trygging kan så eisen jag vara till utanför familjetryggingen? Nej, det kan så inte. Arbetartryggingen är bara parter av familjetryggingen. Okej. Så om en och flera festivaler i sommar, vi måste iPhone och emission av veck eller vi bråten, är de så täcka om min familj har en familjetrygging? Mina föräldrar? Ja, det är akkurat en god spurning. Akkurat några 2 goda dömer då tåkar vi som är bråten eller har blivit veck. Familjetryggingen har några fasta ski och orsöker som vi täcker färdtelefoner och inbyggslådor emot det. Och här ski och orsökerna är det här som kunde vara relevanta för en färdtelefon det visst det är stålnar eller till dömes vatten kommer att man då därför en elskia ett lockshort. Tryggingen täcker inte att de bara blir borster. Man är misstad någonstans, glömt an efter någonstans och det kan heller inte som brottnar. Så skia orsöken brott är inte en parster av familjetryggingen. Kvar är så gränsen? Hur så vet att det om en telefon är missborster eller om hon har blivit stjålen? Ja, det ska du fortälja också. Är de stålen så alltså melda när jag skriver in och säger att färdtelefonen är stjålen så kräver vi att det är melda lagreglerna. Och vet att det här och vid annars
fragranging ger det sannsynligt att hon är stålen. Så vill det betraktas som en stålen färdtelefon. Så du vill vimmela att ha en familjetrygging till att till det lättaste och det billigaste? Ja, har du en familjetrygging så har du ju dina ting tryggare och du har en arbetstrygging och du kan så välja där en företrygging att rätt. Som är gällande allt år. Och vad det kostar för en sån familjetrygging? Ja, familjetrygging kostar allt efter hur mycket du äger. Du avsätter själv en tryggingar uppa som vi kallar det. Tar du akkurat flotter hemmanifrån så har du inte mycket så. Han uppa den hon behöver inte vara så hög. Vi tar en minst uppa 130 000 som du kan trygga det för. Och han tryggingen kostar näka över 400 kronor om året. Och så är alla låter nu på tryggar. Ja, alla tunna privata låter tryggar och arbetstryggingen och räknar handa kostnaden. Men företryggingen kostar så att allt eka. Företryggingen som ett kallar faktiskt årsföretrygging som tant som är parst av familjetryggingen. Hon är över 2 år här att trygga det. Då väljer om de färdas vanligtvis i Europa eller i Ötlenheim. Och Europa-täckningen ligger alla 600 kronor om året. Tusen tack för samrådet, Anja Kristina Öster. Tack så mycket.
Yes, det var Katy Perry vi Last Friday Night. Nu har vi kommit till några voxpop som är Boja Rogers. Boja ut i handelskan ja, jag kan ju handskan shower så jag har spurt några nämningar här på. Ja, vi skulle faktiskt bara ta oss om studenter ska nämningar och mer än hon gjort så då öfta. Ja, jag vet inte hörde någon och tog några nämningar så är så spek vad det är allt om handskar nämningar. Och som sagt så är det en fire joint och det är gente så att jag voxpop är en prega och jag bara kommer för att vi voxpop nu. Ja, men ska vi spara för det? Jo, här gem då. Hur vill jag till lösa en studentska nämning? Det är ett avkomma av nationaliston och socialiston och det är ju inte det är vera. Hipstare, vanliga musiker, klappar i allmän tjako. Hashrack. Vad är det kladnastilen? Att det special ska kvar, så den är blajer, jolte och en minstrudrar gamasher och vanliga hade en länka trotsch hänga bara för Blackross och en ospe, grön ospe och så hade briller vid angostische. Och gärna frontläsna. Farbrikt hår, farbriga boxer, sick t-shirt. Ja, det är så. Ger det några nytta? Inte en skit. Alltså som jag var alltså brukar störst toina och på att kritisera priserna i kafeterierna så nej, det gör det inte. Alltså är det törvat här uppbygging eller skulle bara skrattarna? Jo, vi kunde skrattarna och uppbyggt cirkus kanske bara. Jo, det är också faktiskt folkskolan mot Lockon, inte det? Så är minne uppbygging. Så brick på mitten. Men alltså sport ju om kan det känna lite alltså det brukar jag typ av trappsträck alltså det är en större bassa där egentligen. Och vad är en student som ska nämna till i framtiden? Han vill nog i fritiden med nog en aktivist för LGBT och det här profession det är nog arbetstagare tror en handskannamage utan ju. Ja, jag prövar samtidigt jasne. Ja, alltså jag känner något snäcka då som har tidsbreak var. Jag arbetar till bonus och in och sånt. Ja, det samma. Tack för det. Hur vill du lösa en handskannaming? En snöggan, välklipptan, småborgerlig person. Du var rockna, intresserad sig för vinnelövnen. Ja. Gissnig omser, eller frialig. Jag sätter gå med alla lövnen. Tar stackaren som slår in i studentaskolan. Vad är en klappnasöjden till en handskannaming? Alltså, hvis det är med över så är det något klappninge, eller kanske ett gott märke, och rickar öliga väl, kanske över öliga är klappnasöjden så här tänderna är öliga kvitter att vi Röjna kanske att visa en myndig association till samfället som det som är välklätt och så just snäcka ut och jag vet inte, det vill jag lösa, alltså vi har ingen reklam för sig själva. Så hvis man ska lösa jättna så är det också dåligt där uppsnallar läppastift och sminke och är bruna i anledningen. Tror inte det nu struckna kyrste och jättna stottan i det. No sottar. Ja, det är något nytt ju till handskalan. Ja, det rör väl sina arbet som borgare i samfunnet och rockar vi att det passar öliga väl i pappkassan som samfunnet kan rocka nu. Så GT4 äger sig till att samtidigt handla ganska och jag vet inte, alltså ja, rockskap och så. Jag vet inte, alltså jag har alltid huggat så jag syns här är det släppa Monkey och Hammer Night och Squash Skulls, det här då fint. Alltid lätt att få igång här till. Ja, den är nytt. Nej. Alltså är det törvrat här uppe vid kan man inte bara skrottarna? Alltså anker skall stand i handen. Så. Nej, det är alltid kört. Nej. Några må ju tagga det kärliga arbetet i kioskaktiv och sådana. Så sjön det fint. Nej, hur annars ska sälja med franska klockan 4 om natten? Okej, vad helt du så att en handelskonämare vill till i framtiden? Han vill en handelsmävig. Ja. Pilsvåg kanske. Det har vi bruk för det. Går säljare och lasöker och som har sånt, det är fint. Väldigt hinnaga. Hvis det är ordentligt häppen och pappa betalar sig inte mer så kanske få det skrivståar bara. Kan inte vara där med. Nej, jag hade vi varit öliga fitt och ärlig. I Montlikon är alltid tillbyggt sin ägg på sövna och det var rättliga grovt.
Ja, och jag var inte en liten fel alltså kastar mig i. Nej, nej. Alltså jag har alltid det mätte först enaste år där på. Jag hade hört en man ölja hjärtagård och man vill att det bästa. Så man får inte stilla sig att spotta någon ut alltså till det man ska få ju bara. Lukar som teacher går för nej. Det. Men fältet inte sen rakta. Nej, det vet jag inte. Nej. Minst tror jag maske. Ja, nu har vi gått med minst jag maske på nu men alltså, jag har alltid att han har beskrivningen här som kom av en ideell hipster eller ideell student ska nämna förnärma faktiskt den ordentliga ultimativa hipstern tror jag att i halsen ultimativa ser ut. Så det var också så synd att man ska göra en skuffelse på andra maten. Det här är säkert delta meningar där. Men kan sitta med ska vi fälla några men jag vet att torsdagen alltså rättliga pandamat och så Javis och nu får någon slickare och gärna en ordla fina taske och så då är gröna boxer så då kanske showen också socialistiska eller nationalistiska klappnostille. Men slickare är det. Lukar som det är att någon hinner man för någon i hans skall. Jag har alltid som helst så vi nog smart chill och tidigare. Ja. Men det vinner Lugan. Alltså jag tror vinner. Ja. Men det var inte vi hinner. Men ska vi få göra? Tackar några sms. Vi tar finna en rik för sms in där och mer än till lägg ut Biancron. Ja, det är allt det. Jag ser en som skriver det är bara en liten part av folken som röjker och till Twitter och lollet. Folk för inte en part av samfunnet Twitter vi har tvungen ut ur kriminalitet. Så här sen i fyra helt att det ska vara lollet annars är man tvungen ur kriminalitet. Onkel sitter för next ytterligare. Jag vet inte, onkel annars skriver 420 eller 420 EO. Onkel skriver att tjejen också via cannabis och medicin. Jo, det är det ju som man säger. Och så fick vi ett positivt sms om sändningen Jokon. Genialt show, hälsan ung hampa folk. Tack för det. Jag har ett rättliga längt. Och jag mynte tycka om hur otroligt det är värre för det vinnarna om cannabis var låligt här så ska det absolut vara låligt. Men att det fyra ska ta slåast ser det här rättligen går vidare. Slåast ser det här nyra och annars störska igen. Tutchar har fångt för att smuggla det minsta ecstasy. PS är av omgående självrökt cannabis. Ja, så här är det öliga delta meningar om det här. Och vi tar ta sån här ont i skolan de senaste och det verkar som att här är alltså ölig polarisering alltså här är jävla next mer alltså fyra mot totalt alltså. Det är fast mer mitt min. Ja, nämligen. Men vad annat som är nämnt värst här på inte? Ja, här är fast här är så öliga next. Det är gjort på sån här i med sig cannabis vill legalisera. Jag vill röta men skilja så för inte. Det ger onko naga ilt tvärsom motor. Huxa där att du ser för alla bardianer på in det bara lots of love. Väck vi kommer och konservativ fast någon för ju. Ja. Jag hade det som var så jag på alltså. Det är att vi snackar om war and why make love not war. Attityden som kommer höjt och här tid kallar kon hashtag och allt möjligt annat och vi det har den här fitta hookboarden. Det är folk som gärna vill ha realistisk värld, alltså kvart det farliga är vi cannabis och andra säger att det är väldigt farligt och tyska man inte göra lowligt och här så en som säger komma live cannabis och tillvara är så absurd och abstrakt att glömma sig ur verkligheten än att låta det omganska ja. Jag vill hellre vara frälst människa än att vara en samhällsprodukt. Okej, det är så att en vinkel att Ja. Jag tycker att det jag hade det ska göras lollet ut av mycket om lyssna av hör de vandra mycket rosen om. Ta jag tölnäs när voice för att jag det sett harsht upp emot han cannabis och i Hovemsnon. Ta vaxen lyssna av hör de rosen om. Ja. Men det var så ett tilltag som för det här vi att göra att ha det som IT ta vi kalla 420. Ja. Han på och ta vara speakers corner och vad är det som för hämtat med? Ja, alltså Arne från Börsen inte men jag minns inte men han har väl möjligt tilltag och man vet för öl och sådant vatten och det gott lä och mikrofonen är öppen för ötlon så öl kan komma och som har vi maskiner om det ska legaliseras eller inte och strax bara störst tilltag uppe på vaxlon lärde. Vad annars är viktigt nu? Men det här är ett nog så intressant som jag alltid ska läsa då. Det finns ingen haltgå argument mot legalisering av cannabis så som alkohol, tobak och annat är låligt. Självande ska det legaliseras, ta under stränkon ett litet ensovirusne. Ja, har jag sett som hade så på. Men alltså är hade inte ordla man kan samma alkohol och tobak vi cannabis, jag vet inte. Det är så att det är meningen att det och ja. Och chat skulle så steg upp nu där vi tar så det. Men skulle lägga
Kom in Ja, av du snackar Vikskjøteater. ju om okrar finaler för Vikskjøteater. Yes, jag ska köra ett för film like heter Vikskjøte. Och nu är det så FM finaler för yngre filmlägarna i filmen. Så här borde faktiskt komma upp på till här faktiskt stöjer hacka otroligt nästa så igen. Vi fick en fantastisk filmlägare till vägen. Så mer inte borde komma upp men det kan stå inte. Nej, det kan inte. Jag råkar helt inte vet hur man. Nej, det var. Nej. Hur kan du inte? Jag vill Danmark ska margen. Vad ska du Danmark? Alltså, kvi priga då det låter som du har så mot dig. Nej, jag har inte. Jag skriver till Justin Bieber konsert lägger kväll där i Passion i Köpenhamn. Ja, och för jag vink, nej, tror jag vink under för ner. Ja. Så är det festligt. Och hur ska hon lära nu vad säger? Nej, hör. Det är festligt men alltså jag har alltid folk för en airperson så man ser det är för Justin Bieber konsert så här sån belieber. Nej, nog inte väl men det är jävligt stort lite. Alltså rocknäs vi tog ett umma boy. Alltså vi ser finge en flow för en biljett OJ-bus så är väl just det just Bieber han. Ja, nej, men vi skulle den där turen vi att hur gå och shoppa sin resort där skulle inte där så blev det bara en konserttur Isna. Ja, det gör alltså otroligt spännande. Kanske är inte mer för nästa vecka kväll hur tur du är. Ja, nämligen. Men jag hade vi skulle tacka för rockon. Ja, och vi finna en vinnare på ett sändigt någon kontaktan. Ja. Vi rundar bara av vi en Justin Bieber sanje. Ett som mer vill så eller gärna ha den här. Mer du har valt den. Jag har inte valt mer till säga det show. Hallå. Gott vikskiftet dit. Så just nästa vecka. Ja, sangre ver As Long As You Love Me, Justin Bieber. As long as you love me. As long as you love me. Under pressure 7 billion people in the world trying to fit in. Keep it together. A smile on your face even though your heart is frowning. But hey now, you know girl, we both know it's a cruel world. But I will take my chances. As long as you love me, we could be starving, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I'll be a platinum, I'll be a silver, I'll be a gold. As long as you love, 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 love me. As long as you love, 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 love me, love me. I'll be a soldier, every second of the day for your dreams, girl. I'll be a hover. You could be my destiny's child on a scene, girl. So don't stress and don't cry. Oh, we don't need no wings to fly. Just take my hand. As long as you love me, we could be starving, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I'll be a platinum, I'll be a silver, I'll be a gold. As long as you love, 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 love me, love. As long as you love, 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 love. I don't know if this makes sense, but you're my hallelujah. Give me a time and place, I rendezvous it, I fly to it, I beat you there. Girl, you know I got you, us, trust. A couple things I can't spell without you. Now we on top of the world, cause that's just how we do. Used to tell me sky's the limit, now the sky's our point of view. Man, we stepping out like whoa, oh God. Cameras point and shoot. Ask me what's my best side, I stand back and point at you. The one that I argue with, feel like I need a new girl to be bothered with. But the grass ain't always greener on the other side. It's green where you water it, so I know we got issues, baby, true, true, true. But I'd rather work on this with you than to go ahead and start with someone new. As long as you love me. We could be starving, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I'll be a platinum, I'll be a silver, I'll be a gold. As long as you love.
Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways og i samstarve vi Førja Ungdomsra og Froskaparsetter Førja.